Nej. Ja, kära älvsborgare, hjärtligt välkomna till Älvsborgssnack, där vi idag sitter med Ahmed Kazem och Alexander Bernhardsson. Varmt välkomna hit då. Tack så mycket. Hur mår man som serieledare? Underbart. Finns inget bättre. Vad säger du? Nej, det är skönt faktiskt. Det är en ganska god position någonstans att ta sig an den här hösten och ha bästa förutsättningarna här. Och vad säger ni om det som ska komma skall här? En rolig utmaning framförallt att försöka hålla den här platsen hela vägen in i november. Men sen så gäller det bara att fokusera på varje match. Alltså dag för dag och träning för träning och match för match. Så att man är fullt fokus när det väl gäller sen. Men det är väl lite press ändå att vara där uppe, eller vad säger du? Ja, men jag tror det. Jag tror vi trivs med det i laget. Vi trivs att vara i toppen och ligga etta. Mm. Vi minns tillbaka förra lördagen. Nu är lördag ska sägas. Storseger borta mot Djurgården. Vi ska prata om den. Vi ska först ta oss tillbaka till vad som faktiskt hände uppe i Stockholm. Bilder från Tele2 Arena 04 blev alltså. Alexander Bernhardsson, ja, ta oss tillbaka lite till den matchen där. Det var väl något ni var nöjda med, gissar jag. Ja, men självklart. Det var vi visste att det skulle bli en tuff match. Djurgården vill ha mycket boll och rullar mycket boll, och då sa vi att då får de rulla utanför oss. Och så får vi vara med på våra kontringar som vi är så vassa på, och det lönar sig direkt. Vi vann bollen efter ett inkast som vi spelar en kombinationsspel ganska fint, och Jeppe får springa ut på kanten där och egentligen ett perfekt inlägg som man får springa in på bara och hitta ytan. Så det var skönt att få in ett sånt tidigt mål i en sån match och kunna liksom sätta våran prägel på matchen och kunna styra den lite som vi vill. Det brukar ju vara ganska tuffa matcher på Tele2, så att ni hade med er det någonstans. Vad sa ni inför matchen? Nej, men mer att vi skulle köra vårt spel, och sen var vi otroligt effektiva. Alltså, kanske en av våra bästa matcher tycker jag. Vi hade en gameplan och vi följde den nästan. Det var en komplett match. Alexander, du var inne och nosade på målen. Vi ska faktiskt ta och titta på dem här, och du ska få gå igenom först då ditt första mål. Du gjorde bara ett mål. Mm. Och ett framspelning här var ju helt briljant. Du får kolla på det och kommentera här samtidigt. Mm. Ja, men vi fick ju ett inkast nere på våran plan några ganska tidigt matchen där, och vi hittar upp den på Per som skarvar ner den till Michael och kan slå den djupet på Jeppe, och där vet vi att det är farliga när vi får kontra, och sen så är det ju en magisk pass av Jeppe mellan mittback och målvakt, och det är egentligen bara att hitta ytan där och klappa dit bollen. Så det var väldigt ett fint mål och snabbt mål som vi gillar att göra, så det var väl otroligt kul att få det så tidigt i matchen också. Jeppe Åkes, att han prickade rätt där på dig som löpte, det var väl en touch där vad jag förstår det som, från någon back, Djurgårdsback där, men var... Det är ju verkligen precisa grejer här, som just din löpning och din passning. Det är millimeter helt enkelt. Ja, men vi har pratat mycket om timing, att man ska kunna liksom, vi som är på andra sidan av planen ska kunna liksom läsa av när han slår in bollen, så att vi tajmar bollen lätt och springer in i bollen. Så att det inte blir liksom ett hack i det, för då är försvararen där. Det är sådana små detaljer som gör att man gör ett mål, att man hittar tajmingen bra, och vid detta mål så gjorde vi det perfekt, så det var kul. Men det här är någonting ni tränar på, just kontringar, du som ytter, nu har vi spelat lite centralt i och för sig, men som ytter, att komma omställningen och alltså alltid ha någon där inne som man kan slå ett stenhårt inlägg på, eller vad säger du? Ja, men det är något vi tränar på varje dag nästan. Sen så är det ju en identitet Elfsborg har, bara kontringen liksom. Alla lag vet att okej, men Elfsborg, när de har bollen, vi måste vara med på kontringen, men ändå så lyckas vi. Det är så inövat på alla yttrar nästan, alla som kommer hit. Det är något vi matar på varje träning. Mm.
Sedan, vi kan ju prata om kontringar när man pratar om Elfsborg, det är många som gör det. Men det andra målet, eller 3-0-målet, men som du var inblandad i Alexander, var ju ett läcker sådant, kanske årets mål, vi får se lite längre fram. Men där var det ett helt annat spel någonstans. Bollinnehav först och sedan ett bolltrillande som ledde till ett fantastiskt läckert mål. Får ta oss igenom det här, Alexander. Nej, men det är väl lite så, vi har ju olika delar av matcherna där vi ska liksom göra olika typer av spel. Och nu så låg de väldigt lågt. Och det gäller för oss att hitta luckorna emellan och liksom kombinationsspelen. Och ett sånt här mål var otroligt kul. Liksom. Ja, men nu kommer Johan in, skarvar på Per och jag kommer brett. Och sen så är det en liten passning som lockar ut ytterbacken så man kan försöka slå honom. Och sen så är det ju ett kombinationsspel, ett sånt av Johan och Jeppe där som gör det hela sen. Så det är väl att man försöker hitta de här små detaljerna, inte bara det här direkta spelet, utan vi har liksom att vi kan kombinera oss när de kommer lågt för att vi vet om att vi är så farliga oavsett vad vi gör. För du chippar den över Rami Cape, tror jag det är där, va? Ja, och den passningen som Per lägger ut där är ju lite, liksom, lite svag så lockar ut honom och då kan man ju chippa och går in för hårt så kanske han fäller mig och då blir straff eller så kommer jag igenom och nu kommer jag igenom och då var det egentligen bara att försöka passa in bollen i straffområdet som vi tränar mycket på och så har vi mycket folk inne i boxen. Så det var ett läckert mål och fin skarv av Johan sen. 8 vinster, 1 kryss, 0 förluster hittills den här säsongen för Djurgården på hemmaplan. Ja, ett läckert mål, minst sagt, mot Djurgården. 3-0-målet där och sedan Sven Gudjonsson också som pangar in 4-0 också. Det blev slutresultatet. Härligt. Härligt firande uppe i Stockholm på Tele2. Närmast Häcken på lördag såklart. Men vi går vidare i programmet Elfsborg Snack. Där vi har öppnat upp frågelådan. Ni Elfsborg, ni som följer oss i olika sociala medier har kunnat ställa frågor till er. Jag smsade igår om att du hade kommit in ruggigt många frågor. Vi kommer absolut inte kunna ta alla. Och det är några liknande frågor också. Så att vi har bantat ner dem. Hoppas att ni ska kunna svara på några i alla fall. Några spännande frågor ska det bli. Så vi inleder väl någonstans då med dig, Ahmed. Vad tycker du att du har förbättrat mest i år som medfört flera matcher från start? Jag skulle nog säga kanske försvarsspelet, pressspelet men också djupledsspelet. När jag kom hit så var jag absolut ingen djupledsspelare. Något gym jag har tjatat på att jag ska börja införa det i mitt spel. Vilket har gett en effekt på matchen jag har spelat från start. Kommit in i ett djupledshot från nummer 10-rollen. Liksom. Så det är väl det. Ja, men det är väl nästan en följdfråga då, som också har kommit in. Många, det är faktiskt samma frågeställare och bra frågor. Får jag berömma dig för. Många menar att du har gjort det bra på fel position. Vilken position spelar du helst på om du måste välja en? Jag vet att du har ett klokt svar här. Nej, jag vill ju väl bara spela. Liksom. Det är väl det viktigaste. Sen om det är 10 eller ytter eller vänsterback, det spelar ingen roll. Men helst hade det varit ytter eller nummer 10. Och det blir väl den sista frågan som just kring positionsämnet då. Vilken position ser du dig spela på lång sikt? Vad svår. Ja, den är riktigt svår. Nej, jag vill inte säga. Nej. Ja. Det beror på vad man vill få ut utav matchen. Ytter kanske mer kombination, 10 mer djupled. Alexander, tycker du att du börjar närma dig toppformen? Ja, man har haft de här matcherna nu har man fått komma in i det mer och mer. Man har varit nära många gånger och man känner själv att man kommer en bra bit på vägen till att nå den formen man hade liksom på försäsongen och i början på Allsvenskan. Men det är ju bara att gnugga och så är det klart att förhoppningsvis kommer det snart. Alexander, vad tycker du är din bästa egenskap som spelare och vilken egenskap har du störst behov av att förbättra? Så min största egenskap kanske är min snabbhet. Alltså så jag kan använda den i djupledsspelet och liksom försöka springa ifrån deras backlinjer när vi, liksom, vi gillar att slå den djupet och då vill man vara först på boll och det är klart att snabbheten hjälper mig mycket där. Sen så det man vill förbättra kanske är lite mer mot den situationer, kunna slå sin försvara ännu mer för att hjälpa laget till farliga chanser. Och
och det är klart att det är något man kan förbättra hela tiden och något vi jobbar på träningarna. Ahmed, spelar du tv-spel och i så fall vilka tv-spel? Det är mitt värre. Nej, men jag var en riktig nörd på Warzone faktiskt. Ett tag, sen slutade jag. Men Warzone i så fall om jag ska spela något COD. Och vad har du att säga om det? Nej, men jag har ju börjat spela Warzone nu också. Så jag fattar hur kul det är och jag fattar att han är så insatt i det. För jag är otroligt kul att spela det. Så jag har börjat med det nu också. Men Ahmed är för bra för dig? Ja, jag tror han är ruggigt bra faktiskt. Jag tror det. Vad käkar Bambi till frukost? Och vi får ju frukost här på arenan och då brukar vi käka Bambi också. Brukar vi käka lite havregrynsgröt. Vi får mackor, lite ägg, juice och yoghurt och som man vill ha, men för mig blir det ofta lite gröt, en macka och så lite ägg. Vill inte ha för mycket antar jag? Nej, det är ju det. Man får ju välja lite dag till dag också vad man känner att man vill ha. Så, men oftast blir det ofta i alla fall gröt och två ägg i alla fall. Det brukar jag ofta. Du får svara på samma fråga fast det var till Alexander då, men vad käkar du? Ta något simpelt, två mackor, två ägg. Det räcker för mig. Till er båda då, vad var det som fick er att börja spela just fotboll? Har det alltid varit ett självklart val, Ahmed? Båda egentligen, om du får börja. Ja, men det har det väl. Kanske börja med futsalen innan fotboll, men det är väl typ en slags fotboll. Sen så gick jag ut på en större plan och sen fortsatte det liksom så. Men det har alltid varit ett självklart val att spela fotboll för mig. Alexander? Ja, och för mig var det ofta kompisarna i skolan som spelade fotboll och då var man med på den biten och sen så har det alltid varit fotboll. Kombinerat med att testa lite olika sporter, men fotboll har alltid varit nummer ett för mig och man har alltid velat bli så bra som möjligt inom fotbollen, så det har varit det man har fokuserat på hela tiden. Favoritmat? Jag gillar ju en god pasta. Ja, god pasta. Liksom, det kan vara kyckling i, det kan vara lite kött, det kan vara vegetarisk pasta, men pasta är framförallt, det gillar jag. Mm. Jag ska se kolstroganoff faktiskt. Fan. Ja, det är riktigt gott. Pasta också. Ja, får se om ni följer Premier League, men den här frågeställaren har frågat vilket lag håller ni på i Premier League? Arsenal. Mm. Arsenal här med. Oj, spännande. Mm. Det går lyfsat bra. Vem var era idoler när ni var yngre? Fotbollsmässigt gillade jag alltid Messi. Jag alltid tyckte att han var speciell och liksom något utöver det vanliga. Som man har alltid velat. Man har alltid sett upp till honom och sett liksom vad han kan göra på fotbollsplan och alltid sett liksom, det har varit min idol. Och alltid gillat Barcelona, så blev det ju Messi för mig. Ricardo Kaká eller Maradona? Kaká eller Maradona? Lite, två stycken. Mm. Inga yttrar riktigt? Nej, ja. Mer kreativa. Ja. Kaká är fin. Ja. Inga andra idoler om vi tänker utanför fotbollsplan? Det var ingen fråga, men det är en följdfråga. Nej, men det är väl alltså, morsan och farsan har jag ju alltid sett upp till. Alltså, så, de har stöttat mig otroligt mycket, så det är klart att det är ens idoler också. Liksom, man har alltid sett upp till dem. Framförallt liksom vad man har lärt sig av dem och farsan spelar fotboll och man har kollat lite när han spelar fotboll, så det är klart att man liksom, det är ju ens idoler också. Sen är det ju ens familjemedlemmar också, så det är kul. Många. Vad säger du själv? Jag skulle typ säga samma sak, familjen främst, sen vännerna också. Det är en helhet. Mm. Vem är roligast i laget? Kan du tänka till här? Det finns många. Många. Boateng är rolig, han skojar hela tiden. Hult skojar hela tiden. Ja, det är jättemånga. Ska jag säga Hult eller Johan? Men Johan har mer gammaldags humor. Så jag tycker den är rolig. Ja. Hult också. Hult är riktigt rolig. Det är några stycken. Svein är inte han rolig. Jo, han har också sina grejer. Han försöker vara rolig. Det är många som kan vara där uppe. Bästa minnet i Älvsborg än så länge då? Det låter som en sån här avslutningsfråga, men bästa momentet i Älvsborg? Åh, svårt. Ja,
skulle kanske säga ändå Europaspelen. Alltså precis som jag har varit med om, liksom att få åka ut i Europa och spela de här matcherna och liksom representera Elfsborg ute i Europa är ett minne man kommer att ha med sig hela livet. Och få spela de här stora matcherna, det var otroligt kul och det är något man siktar på att få göra igen. Ja, det är väl det, Europa-matcherna, men också Malmö 3-0 hemma, fullsatt det också. Jag tror folk underskattade det, det var riktigt bra tryck. Den matchen minns man, den var ganska i närtid, men herregud vilken match, uppkörning och fullsatt som du är inne på. Vad gillar ni mest i Borås och vad gillar ni minst? Vad är du, Ahmed? Vad jag gillar mest i Borås, jag brukar väl bara hänga med vänner i olika områden, chilla bara, lira fotboll. Vad jag gillar minst, det är väl att det inte finns så mycket vatten faktiskt. Mm. Det är väl det. Något särskilt du längtar efter vad det gäller vatten? Nej, men jag tänker jag kommer ändå få Motala, Vättern där. Ja. Ganska fint. Det är det fint. Vad säger du, Alexander? Nej, men det jag gillar mest det är ju såklart att få komma hit på fotboll och sen har jag min tjejs familj som bor här och det är klart att de är nära mig också och vi umgås mycket med dem och sen blir det lagkamraterna, man umgås mycket med lagkamraterna och det gillar mig också och sen det man kanske gillar minst det är väl ja, men lite det här med vad man kan hitta på grejer, åka iväg och kanske hitta på sådana grejer. Sen så är det jättemysigt inne i stan och så men om man vill åka till en sjö och bada så, det finns ju några stycken men det är väl det. Mm. Den här frågan fick även Svein och Hakon. Väldigt specifik fråga, men jag måste ändå fråga den också till er för att ni har fått den just. Niklas Hult med uppsatt eller utsläppt hår? Uppsatt. Ja. Uppsatt. Ja, jag skulle... Nej, det blir en match han hade ute där, va? Utsläpp, han ser mer teknisk ut då. Hoppas vi kanske har någon bild på det. Det är ju, det ser ju fräckt ut. Det är lite så Battistota på honom. Inte samma spelare, kanske. Snyggaste stället ni har spelat i? Ja, nu finns ju bara ett givet svar här, men ni får ändå fråga. Alltså stället, fotbollsstället. Årets match, tror jag. Det är nog det jag tycker är finast. Att liksom alla detaljerna och den lilla... Jag tycker den är otroligt fin i år, så det måste jag säga. Ja, den gula, den är fin i år. Sen så den röda också riktigt fin. Den är riktigt fin faktiskt. Som ni spelar nu på lördag. Ja. Där det väntas över 2000 spårare ner på Bravida Arena. Mäktigt och röklätt som bara den. Den här frågan. Vem av er skulle vara bäst som målvakt? Ah, men tror jag. Ah, jag tror det alltså. Nej, jag tror inte. Jag är lite rädd för bollar. Alltså, så men du har ändå längden. Ja, kanske. Vi får köra en strafftävling och se vem som klarar sig bäst. Ja, det låter som här. vad gör man för att hålla god stämning i laget? Eller umgås. Alltså, vi har frukost varje morgon och det är klart att det påverkar så att man får en god stämning och bra lagsammanhållning. Och liksom kunna skoja med alla utan att någon tar illa upp och liksom kunna sätta sig och prata med alla. Och det har ju liksom tränarna och det teamet gjort väldigt bra. Att man inte bara umgås med samma person utan man som lag gör grejer tillsammans och lär känna varandra på ett personligt plan också. Känns ju som i år att det liksom ändå är, det är liksom, alla pratar med alla i år. Det är till skillnad från de andra åren så kanske men det finns en grupp där. Men i år det känns som att vi alla är ett team liksom, med alla pratar med alla. Något säkert ni har gjort för att det ska bli så, eller? Nej, det är väl mer att liksom alla bara vill lära känna varandra och liksom kan prata öppet med varandra och skoja med varandra och liksom, det är väl mer att det kommer bara så egentligen. Och det är klart att vi åkte på två träningsläger till Portugal och det är klart att det gör mycket när vi kan umgås så mycket med varandra och sitta och äta middag, lunch och frukost med varandra och kunna köta med alla möjliga och det är klart att det påverkar otroligt mycket också.
Ahmed, vilken liga skulle du vilja spela i Europa? Premier League eller La Liga. Mm-hmm. Arsenal då, gissar jag. Ja, fin fotboll. Ja. Spännande, spännande. Vi har massa frågor. Vi ska ta några till. Vi halkar in på den här. Får vi svara på den här lite. Men det är någon som har sagt, har Jimmy någon gång försagt sig? Eller är det hela tiden fokus på nästa match? Nej, utan det är alltid fokus på nästa match, skulle jag säga. Alltså, det känns som att man ändå fått... Man har fått lära sig det, men sen jag kom till Elfsborg att få lära sig, och det, visst, det är klyschigt att säga det, att man ska fokusera på nästa match, men det är så det funkar, för att man ska kunna vara i fullt fokus sen när vi ska träna dagen, alltså nästa träning efter vi ser nu mot Djurgården. Så vi får fira på vägen hem, men sen så får man släppa det, för att det är ny match på lördag, och då får man försöka ladda om. Mm. Men ni får ändå på något sätt njuta lite av en insats, och sen är det nästa match, gissar jag. Ja, såklart, det är viktigt, alltså, att skratta och ha kul efter en vinst, liksom. Det förtjänar vi ändå. Men sen när man har lämnat bussen, då är det liksom gå hem med familjen, fira, och sen nästa dag då kör vi igen. Apropå buss, vad hade Ahmed tyckt om vi värvade hans far som busschaufför? Ja, jag vet inte vad Stefan hade tyckt. Det hade kostat ganska mycket faktiskt. Han kör så jäkla bra. Ja, riktigt bra. Nej, men jag tror laget hade fått höra ifall de hade gjort en dålig match faktiskt. Spännande då. Han kör alltså buss uppe i Östergötland någonstans. Sorry. Ja, exakt. Ja, vi får se om han kommer ner dit och kör den gula bussen. Då går vi vidare på... Ja, men den här är väl ganska svår att svara på. Men något tips om man ska lära sig trixa? Ahmed? Uff. Det är väl bara nöta. Ta en boll och gå ut och nöt. Gas bara, kör liksom. Ja. Ta upp den, kör. Sen måste du ju vara lite... Ja, men du måste ha det i huvudet liksom. Du får inte ge upp liksom. Det kommer komma, jag lovar. Är det någon särskild boll man ska använda, eller är det bara köra? Spelar ingen roll? Vilken boll som helst, ja. Skulle jag ändå säga. Och barfota. Okej, okay. Varför då? Nej, jag tror det. Jag tycker det är bäst. Man tränar bäst teknik barfota. Ja. Men man spelar inte oftast barfota. Nej, men det är en känsla mellan fot och boll då. Ja, rimligt faktiskt. Vi kör sista frågan här. Och då ska vi se. Det finns så mycket. Ja, men okej. Okay. Till båda. Målet med era karriärer, Alexander? Ja, men det är såklart att få liksom spela de här högsta ligorna. Och vi liksom, först och främst vill man vinna ett SM-guld med Elfsborg. Och sen så vill man ju såklart spela i de stora ligorna och testa hur bra man kan bli. Och såklart få spela landslag. Och alltså den biten, det är ju liksom ett mål och en dröm som man förhoppningsvis får göra. Men det är hårt jobb. Får komma dit. Ahmed? Nej, det är väl kanske spela Champions League eller VM. Liksom. Det är väl en dröm alla tror jag, som tävlar på riktigt vill ha. Att vara ute i den stora scenen, prestera där och såklart ha kul. Hoppas att det går så pass långt. Härnäst är det nästa match som gäller. Det är Häcken borta på lördag. Vi ser fram emot den. Klä er i rött. Tusen tack, Ahmed och Alexander. Tack så mycket. Tack. Tack.